att rykta sig om att det finns en Sveriges kung här. Kan det vara du, Anders Olsson? Det finns andra som säger det, ja. Det är, ja, så, då, det är inte så många andra sparrisodlare i närheten. Så att, men då är det nog du som är sparriskungen. Kan vara så, ja. Och nu står vi mitt i ett sparrisfält, eller hur? Ja, gör vi. Knappt det syns. Men om ett, tittar man noga så finns ja, det sparris. Ja, det är långa rader. Och till slut har de satt igång att växa efter en lång och seg och dryg vinter. Ja, det har tagit lite tid i år, va? Ja, det har gjort. Sån långsam vår. Mycket långsam. Eller långsam. Så där, vi, idag är det den, vad är det för datum? Vad är det idag? 9:e, va? Ja, eller något sånt. Och det var 2 dagar sedan vi började plocka. Men nu växer de så det knackar. Ja, nu växer de. Så det kommer att finnas sparris till sparrishelgen? Ja, om inte det blir snö igen. Ja, nej, men det ja, vi tror inte på det. Nu, va? Nej. Men gud vad bra att vi får lite sparris. Och du kommer som sagt, du kommer ju att vara här i på bondgården. Ja, jag kommer stå i sparrislandet i 2 dagar och berätta för intresserade hur man plockar sparris och hur man äter sparris och så vidare. Trevligt, trevligt. Och sen kommer det att vara lite andra människor här också. Ja, så, det kommer jag ju kommer vara lite... ju vara Kina och servera sina delikata kakor och hon står även för maten i år. Mm. Och Anna-Karin är här med alla sina fantastiska sylter och marmelader och gud vet allt. Och så, hennes vaniljöskorpa är ju gudomliga. De är inte dumma. Nej, de är, det är farligt att nära de här 2 damerna. Ja. Och bröd Margita är ju här naturligtvis. Mm. Och sen brukar ni ha lite musik och sånt också, ja, eller? Ja, Sigurd är ju ett stående inslag. Så det är helt enkelt sparrisfest här? Ja, och Bellan är här med blommor och ja. Jordgubbar har han väl kanske också. Det, ja, han har ett varierat sortiment. Tönaka landskapsvård pratar en del säkerhet och så här i skog. Och, ja, det blir en hel del. Och sen har vi ju Cecilia Roth med sin grillkål. Fantastisk grillkål. Perfekt. Så man kan spendera ganska lång tid här under sparrishelgen, ja, skulle jag tro. Ja, det kan man göra. Och titta på, så man kan till och med kanske, man kanske kan prata i en bestämma sig och titta på en sparris när man kommer på morgonen och sen så tittar man på den igen. Har den rört sig då? Ja. När man tittar på den innan man går hem. Är det riktigt fint väder när de här dagarna så hinner de växa en centimeter på en timme. Så, att, så man kan nästan se dem växa. Ja, det är på gränsen. Ja. Lite tålamod. Ja. Men sen ska man ju inte missa allt det andra fantastiska längs kustvägen ända från Torhamn till Kristianopel. Det är ju uppsjö av olika kreativa människor. Det är ju tur att vi har 2 dagar på oss. Ja. För annars så kan det bli svårt att hinna med allt. Det är, ja, en dag räcker ju definitivt. Utan man ska ju viga 2 dagar till det här evenemanget för att se allting. Sandhamn och Torhamn och... jag tappade jag namnet nu. Ja, det. Jörgen Sjöholm står ju på vägen. I Björkene så har du båtbyggeri. Och båtbyggeri, ja. Och sen finns det ju massor i Kristianopel. Ja. Och lavendelgården. Det finns för alla smaker och alla inriktningar. Så att det, jag tror ingen ska behöva åka härifrån. Utan att ha sett något som man tycker om. Nej, precis. Och så sovakola har ja, vi ju inte med. Ja, det finns också. Absolut. Ja. Men vad trevligt. Ja. Men då får du återgå till plockandet av dessa fina sparrisar. Ja, tack. Så ser vi fram emot lite sparrisrätter. Ja, ni är välkomna allihop. Tack så mycket.